Vi är 155 tillsammans om 5 år. 4, 2, 3, 2, 2, 2. Badjie. Karl-Ola Badjie. Gambion. Karl-Ola är gambion. Ja, ja. Fika. Gambion. Karl-Ola Badjie. Ni energi, dans, fest, kalas, allt. Oh, yo hi yo. Måns, ja. Förlåt. Det var inte facett, grabbar. Mer er. Shit. Det är hela låten. Förlåt, Måns. Du har inte meningen. Idas Siri. What? What? Mamma har sagt till mig. Jag har svart underkläder. Bro! Vi har inte fått köra 40 minuter för kungen. Ja, det är sant. Det är det värsta som händer. Ja, det är sant. Det är det värsta som händer. Det är inte kungen. Kungen! Is majestät. Fyra låtar, tack så mycket. Kan du hämta Sanna Nilsson nu? Var är Sanna? Jag älskar Sanna på rösten. Yeah. Jag älskar kungen också. Med en hälsning. Majestät. Matti Stenmark, jag vet ingenting om tjejer som är snygga. Jag vet bara om Matti Stenmark. Han är en skitsnygg kille. Och Boris, tack så mycket. Hej Matte! Det är skönt, ni hör det där. Jag tycker att du är snyggast på Mello, man. De har pratat om brudar, jag vet ingenting om brudar, man. Han är i Thailand just nu, pausat med pengar. Han är inte på länge sedan. Han är inte på länge sedan. Han säger, ej grabbar, pengarna, håll i pengarna, vad fan, håller ni på med där borta? Vi ser mamma cool, förstår jag med? Moo! Halal, stor.